säga. Heja, heja, hela vägen innan vi vaknar där. Elva 26. Den var en av de där fintliga hosfortjejerna på andra plats. Nu ska vi se. Hej, grattis! Var det jobbigt? Jag som bara står här och hänger, jag har ingen aning om hur det ser ut, eller kan du berätta om banan? Är det kurvigt? Är det någon uppförsbacke? En gång. Var du ledig hela tiden eller var det någon som sprang före dig? Hela tiden. Var du säker på att vinna då? Nej, där var du säker på att vinna. Varför springer man snälla för då? Bra stöd av publiken. Ja, vad bra. Grattis, och så ses vi på prisutdelningen efter att vi släppte iväg pojkar och flickor 11. Fortsätt att applådera publiken! Det kommer in massa tjejer här hela tiden. Ja, bra. Ja, fortsätt att kämpa. De får medalj och så får de lansomarnas glass och så kommer. Bra jobbat! Nu var det mycket bättre. Nu var det mycket bättre. Ja, Ines är mål här. Kommer. 16.00 av sin växte pojkar och flickor 11. Ja, ni är så välkomna allihopa. Om vi kommer att ha prisutdelning för de tre första tjejerna, alltså direkt efter när vi har släppt iväg 11-åringarna. Ja, ni kämpar bra. Har vi några kvar nu då? Det är några där borta. Fortsätt applådera. Ja, det är bara applåderas där borta. Bra, fortsätt. Det ska vara roligt att komma i mål på lilla kammaren. Ja, ni har kämpat jättebra. Här ska vi se, den här var ju du, var ju lite tuff tjej. Hur är du? Cornelia, vet du om det där loppet? Vilket sätt? Mycket bra på det då. Vem vill du mest ha nu? Klassen är du. Allt bra svar. Cornelia, bra. Och varför är du så himla blöt för? Var det lite varmt där i början? Är det skönt att vara i mål? Ja. Vad var det nu? Jag tror att din kompis kan visa dig.